stretch my hands out to the sky. We dance with monsters through the night. Whoa, oh, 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 oh. Chug-a-run, chug-a-run, chug-a-run.
Hej. Hej. Ursäkta. Jag letar lärarsektionen. Vissa kommer rätt, känns det som. Jag håller på och gör lite forskning på min syster och hennes kille här i Linköping. Mm-hmm. Och jag tänkte bara, jag vet att Lars är ordförande i lärarsektionen. Skulle du vilja berätta lite grann om kanske vad han gjorde, vad lärarsektionen är, kanske? Om du har någon aning om... Jag har en förberedd penna här, ifall någon skulle komma och ställa just den frågan. Ja, men vad... I lärarröd nyans. Kan vi säga så här? Att... Lärarsektionen. Det är så att det finns ett antal olika, vad vi kallar för, sektioner här på universitetet. Och varje sektion ansvarar för, låt oss säga, livet för väldigt, väldigt många studenter. I det här fallet så är det lärarnas sektion. Ganska enkelt. Tjena, Carl. Och det finns andra som till exempel sektionen för slöjd, hantverk, formgivning är för de som läser slöjd, hantverk, formgivning. Men här har vi lärsektionen. Och den består av ett antal olika typer av utskott. Till exempel lus kan man säga här. Eller foul till exempel. Som ett väldigt fint utskott. Vi kan göra ett litet hjärta kring den också. Mm-hmm. Och i grunden så handlar det om att lärarsektionen ansvarar för utbildningsbevakning och utbildningsutveckling för samtliga studenter som läser vid Linköpings universitets lärarutbildningar i Linköping. Det vill säga alla ämneslärare, alla grundskollärare, alla fritidspedagoger, allting. Så det, vad kan det vara? Någonstans 1500 studenter, kanske 2000? Ungefär. Ansvarar de här för. Och vad sektionen gör är just det här att man hjälper studenterna. Att man, har de hamnat snett eller har det blivit lite fel eller behöver de hjälp att ta sig igenom någonting eller behöver de hjälp till självhjälp så kan man prata med sektionen. Och utöver det så arrangerar de också en miljard av sociala aktiviteter. Vi kan skriva in läx här också, de är ganska aktiva. Som till exempel anordna olika typer av fester eller aktiviteter eller bokbytardagar eller resa till Ullared eller läxstuga eller vad det nu kan vara. Och så har man Foul till exempel som fixar mål upp. Okej, okay. Så då är alltså Lars, han är i mitten där. Ja, precis. Vi skulle kunna göra här över en liten Lars. Så här ser han ut ungefär. Och han var ordförande för allt det här. Precis, han var högsta chefen så att säga. Mm-hmm. Eller ja, det man ska se, det är ju en medlemsförening. Så man är ju medlemmarna som väljer styrelsen och väljer ordförande och väljer utskottschefer. Okay. Men han är the head honcho, så att säga. Okej, okay. Han är typ president. Så skulle man kunna säga. Över det. Men vad är då foul? Det kan jag veta inte. Var kan man hitta... Vad gör man då? Vad hittar man? Vad kan jag få info om det? Gå in och leta i C-huset, vad vet jag? C-huset? Mm. Där borta. Ja. Ut där och vänster och upp. Okej. Okay. Jag gör det, så... Ja, jag vet ingenting. Okej, okay, men jag letar vidare. Det finns ju några frågor här. Tack så jättemycket för din tid. Så får vi se då. Mm. Bra! Tack, hej då! Thank you.
Oj. Vi har samlats här idag för att ta farväl av faderist Glans. Och säga välkommen till faderist Hindrum. Grattis hörni! grattis Mia och Lars. Det här är vårt sätt att säga lycka till. Sparris och bollar! Sparris och bollar! Var inte jag går bredvid dig. Kom, ta min hand. Jag håller i dig. Här i min famn. Kan du våga tro? Sänk dina murar. Jag ger dig ro. För att jag älskar dig så som du är. Och jag vill ge dig allting jag har. Låt mig få. Jag går bredvid dig. Nu är jag din. Nu kan jag andas. Här blir jag kvar. För här vill jag stanna. Ser du den framtid som vi kommer få? För att jag älskar dig så som du är. Och jag vill ge dig allting jag. Dig, för du betyder.